Säg vad har jag gjort, varför sitter jag här? Och han och killen där och du där. Alla vi som sitter inne, spanjor och svensk och dansk och tysk och finne. Lagen säger att vi har gjort ett brott, men jag tycker kort och gott att brottslingen är du som är fri och inte vi. Vem går fri och vem åker in? Vem säger kom och vem försvinn? Samhället och de som har makten, och här regerar styrelsen och vakten. Meningen med fångvårdsanstalt, det är straff och inte dalt, har Eriksson befallt. Han är salt, det säger allt. Allt och ingenting, när och var och hur. Tankarna går runt när man är bur. Det är marigt att placera tid och rum och sånt med mera. Bakom inget liv, ingen verklighet. Varför finns det någon som vet? Kan någon ge ett svar? Vad är sant och relevant?